Slänger massa pengar. Alltså, vad är detta? Jumbos ben ser ut som att han har brytit det på 8 ställen, typ. Ja. Och den hela snurren. Ja. Alltså, hans hälar är ju någon helt annanstans. Oh my god. Ja, jag kände det här, Jumbo. Jag såg döden i vitögat. Ja, det var så. Eller Jumbo i vitögat. Ja. Vi spelar inte roll vad vi spånar med. Nej, inga plåd kvar. Vem hoppade du på? Skägget, jag skulle ju bara få hämta dig ner i fån. Kan vi hämta mig då? Jag är här borta. Alltså, jag kokar i klockzonet jag kommit härifrån. Det är någon som är riktigt mycket på mig. Nej, bro. Så nu ska jag säga. Jäklar! Oh, Kevin! Fick man skjuta varandra på marken? Det fick man inte, va? Jo, det är ju så du samlar poäng. Heal, bit heal. Va? Den här. Nej, jag fick det nästan med vingen. Du var riktigt nära, kan jag säga. Mm-hmm. Alltså, på när det inte finns någon fiendeplan i luften. Hallå, Kevin. Nej! Vad tog du vägen? Nej, vad fan, jag körde ju på i där ju. Nej! Nej, Kevin! Jag kunde inte ladda om. Alltså, vi har skjutit ner alla era plan. Jo tack, men vi hämtar ju nya. När vi dör på marken så hämtar vi nya ju. Ja, då är det Sag som är uppe i luften med andra ord. Jag är uppe i luften, ja. Aj! Hej kompis, skjut inte mig, vi är samma lag! Au! Åh, oh, vilken kill jag fick! Jag hade 2 HP. Jag åkte in i bergen för att jag inte kollade skärmen, det är bra det. Snyggt. Vad kollar du? Här, jag hämtar upp dig. Nej! Han har skjutit den andra teamen på backen. Ja, ja, jag sköt dem. Ja. Okej, okay, Joss. Ja, ja, jag blev. mest för att Goldfish sköt mig innan. Eller körde på mig. Jag försökte skjuta honom. Eller kör över dem. Det funkar tyvärr lite. Oh my god. Så snipad. Var det mig du snipade? Ja. Jag bara dog. Jag bara, vad fan? Ja. Men låt det vara. Det var det. Fick man inte döda dem som var på backen? Nej. Jo, du får döda alla på marken. Jo, du får det. Okej. Nej, inte döda till mig. Inte bra. No. Fan, får man landa på hustak då? Ja, det har folk varit innan har sett, så antar det. Ja. Ah, shit. Åh, vilken quickscope. Åh, baby. Aj. Jag tror vi sitter fast. Oh, ja. Ja, aj, vad fanken? PG-13. Hur lång tid kör vi nu förresten? För nu är ingen time. 10 minuter. Jo, 5 minuter. Okej, okay, jag har ingen time för mig i alla fall. Inte jag med. Alltså, vad fan?
Ska vi komma och köra som en jävla bil över det där då? Hallå, Goldfish! Hejsan, här är min bil. Lämnar av er här uppe då. Jag har fått det jävligt. Hur är det, miss? Va? Vem är det som sitter jämte mig, alltså? Där snipe! Nej! Jag åkte ut! Goldfish hoppade av och vi åkte utanför byggnaden! Du försvann! Nej, va? Jag kan inte skjuta dig! Nej, min fru bara kör sig själv. Men... Det gick inte att skjuta dig. Okej. Vi är i samma lag, eller? Vem fan har jag efter mig? Mig. Ja, otippat. Det är som att jag aldrig blir av mig. Blocka upp mig istället. Helvete. Nej, Cassidy, nice. Ah, scheisse. Oh no. Gotcha, bitch. Nej! Kevin! Du hoppar av. Nej! Vad ska jag göra? Sitta och vänta på att du ska snipa mig? Man kan inte det. Alltså jag fattar inte varför jag inte ser tiden eller när någon dödar mig, vem som har dödat mig. Nej, jag gör inte det heller. Inte jag med. Vem var det jag satt på vingen tillsammans med? Alltså, mitt plan har fastnat på ett tag. Jag hittar jävla flygplan som är rötet där nere. Det är bra. Ja, ta det. Som är rötet där nere. Ja, men det är ju fan trasigt och allting. Ja, jag flög in i träd. Vem är det som står här då, Jumbo? Ja, vadå? Jag landar upp och drar inte sönder. Ja, men du skjuter på mig! Här får vi skjuta på den här uppe också! Så när fick vi göra det? Får man för det? Vadå menar du? Är uppe på dess planen spånar. Vänta, jag vill ha mig. Nej. Nej, jäklar. Då gör vi inte det då. Och när det är plan så ska jag hoppa på och snipa det. Vad kunde ha? Är det lätt att sikta? Nej. Nej, vi fastnar i varandra. Gör inte det! Stopp, please! De här. Men. Vad är alla? Står alla på marken och snipar eller? Typ. Men... Jag sitter fast i en kista! Sandy, såg du det eller? Men Cassidy, kunde inte du skjuta mig på planet? Vad fan? Jag såg när du hoppar nu. Jag tog ditt plan. Vad gör du här uppe i vår? Jag ska fixa flygplan. Ja, men där man spånar olika gör man. Vänta. Ja, det gör man. Amen! Det finns inga kommande, jag måste förstöra dem som ligger kvar nere. Det ligger två nere här på... Ja, försök förstöra alla som spånar om. Ja. Men inga ARs va? Eller? Nej, inga ARs. Nej. Nej, Goldfish fuskar. Ja, med honom. Jag fuskar ju också. Jag? Vad gjorde jag? Mörda mig nu. Bli liksom. Hoppa in i ett. Jag ska sitta på skicket. Jag quickscopade dig. Jag var ju i din bas. Okej, jag trodde att jag var i min bas. Men det var ju det vi sa inte vad man inte fick göra. Ja, men jag trodde att Goldfish var i min bas. Så därför fick jag ju panik. Ja, men Saga och jag spånade samtidigt och vi i samma bas. Ja, men det fattade inte jag. Så ja! Vi kör där den här. Oh, look, mot plates. Yes. Nej. Kör. Nej, fuck, fel knapp! Goldfish! Jag försöker ta sönder plan på marken nu bara. Men vad fan? Låt den fejla! Oh shit. Var det du eller? Brapp! Alla på marken. Okej! Vilken snipe, Sketto!
Damn, son! Jag ser ju inte vem som dödar mig. Åh, tack! Ditt plan levererades till mig också. Hallå, Goldfish! Ja, jag heter... Och så var det inte ens jag. Vänta, vad fan? Men... Jävla idiot, flygplan. Men alltså, det är någon som står och skjuter på oss ju. Ja, jag vet inte. Vad är sant? I samma lag dock. Alltså det där med mängden stämmer ju inte. Ni vann. Ni vann. Team 1 vann. Jag fortsätter för jag har ingen tid.